Tjena och välkommen till Värmlands utmaningar. Nu ska vi iväg och spela discgolf på banan i Kil. Ni får hänga med så får ni se hur det ser ut. Spelar in. Nu är vi här då och Arne ska kasta först. Jävlar vad fint han gick du. Det gick bra. Jag vet inte riktigt den linjen skulle ha men den gick bra ändå. Ja. Ska jag kasta nu eller? Ja, kast du. Welcome to the jungle. Vi ser, jag kör forehand, ja. Vi ser här. Ja, jag är rätt i trä. Och så var det oggan. Oggan då. Ja, visst. Kast. Oj. Där får jag springa hand. Springa hand till han då. Där ligger min. Din ligger där, jag ser den. Hörte körgen då. Ja, sen. Ja, börja du. Vi ser om den kan... Bra. Kan nu ligger du nästan bredvid pappa där. Nu ligger Tobias där och där. Och jag ligger där framme. Får jag köra en liknande som jag gjorde förut? Bra. Där kom Åkans, ja. Ska vi se här då. Ja, lite för långt kanske. Man missbedömer hur långt. Ja, han gör det. Ja, kasta Ågan. Får kasta. Så, får du vänta på att Arne har kastat. Det är en lång putt. Oh! Den var nära. Ja, det är en marker som har ställt ner dem. Oggan? Oggan, ja. Här. Oggan, här är din. Nu ska du kasta här i korgen. Det var nära. Jag har massa trä i vägen, ja. Har du två putter eller? Det är som en putter. Men den behöver inte köra putter heller. Ja, vi testar den. Ja, jag får försöka imalla träa här. Bra Gan, då har du klarat din. Där, trä helvete. Försökte gå i alla trä men gick inte. Nej. Nej. Ja, får Arne kasta då.
Men, jävla gren. Ja, jag klarar av det. Den där. Jag är på min 50, ja. 3, 4, 50 är du på. Både för dig och mig 50. Jag ska se om jag kan nog få 5 då kanske. Nej! Ja, jättefint då kan. Ja, jag lägger chatt där då. Så. Dit rätt. Här har jag gjort ett konstkast. Här har jag gjort ett konstkast. Fick såna här gripplock. Du ser den här björken, den är smalare. Du ser en liten, tunn, törr gren upp där. Gör du det? Ja. Det tycker jag upp där. Ja. Där satte jag min disk så att han satt. Satt han fast? Han satt fast emellan björka och den kvisten. Hört är körgen då? Han är rakt fram där och sen så är det fyra björkfrön där på höger sida. Ja. Ner bakom, okej. Nej, bara skjuta rakt fram där. Nu ska Arne skjuta här. Ja, fin den. Kör fortsatt. T-bird, ja. Hur är det du håller när du kastar? Du gör så. Så som du fångar den. Ska du kasta den. Två fingrar, ta tråmar den. Ta inte i för mycket nu, utan tänk bara på att du ska kasta framåt och framåt. Följ med igenom. Ja, jag testar det då. Ja, så blir det så här då. Och så sticker han in i skogen. Ja. Ja. Ah. Ja, jag såg vart han gick in i alla fall. Ja, jag testar det här då. Ja, jag tänkte jag skulle lägga ut den mot det höllet där. Ja, han ligger där då. Här kan du kasta den. Här får du kasta. Men långt nu då. Bra. Ja, ja, jag kör. Ja, och gå ner i vägen. Där bort i målet. Ja, där det var. Ja. Det var en nose up, men jag tänkte jag skulle få lite vinkel på den så han gick åt det hållet och så. Men jag gjorde så. Ja. Ja. Jag skulle ha siktat mer där och inte mer dit. Nej, men gick han. Men du gjorde rätt.
Men det var att du fick nosa på honom. Ja. Ja. Oj, han är långt ner där. Och så skulle jag ha sikte mer dit med Heiser istället för att köra dit. Där är Karin nu. Kör. Ja, jag får försöka här. Kör en sån här nu istället. Ja, jag försöker ditåt. Men samtidigt få lite vinkel på. Ja. Och inte för mig att nosa på den heller då. Där någonstans. Ja. Ja. Jag la mig bredvid dig, farsan. Oj. Kom igen nu. Där fixar du. Nej. Åh, lite långt. Lite mer åt höger. Ja, då tråar jag här då. Ja, jag la mig nere i alla fall. Ja. Ta disken här nu. Vi ska gå till nästa hål. Vart är det? Vi ska gå ner dit. Ja, pilen vet vi. Ja. Och så visar man att den är färdig. Nej, men pilen pekar dit. Ja, men vi ska gå hit. Det är för att den gamla tiden var det. Ja. Jag har det som personligt, tror jag. Ja. Du själva har jag personligt. På 18 här. Ja, rätt. Rätt. Ska du köra eller? Nej, det är du. Nej, så jag lägger putten i luvan på dig. Jävligt smärre lite. Jag ser. Se om jag kan få en rakt. Nej, jag vart ju... Jag vart inte rakt för fem öre. Ja. Ja, det gäller då. Över. Den var rock. Åh, han skippar snyggt där, har du. Han skippar snyggt. Din ligger där, den. Min ligger längre in. Finns det blåbär? Ska se ifall det heter nå. Ja. Trä. Ett svårt hål. Jag kastar två hål så när jag bara byt spår så rätt fram. Du måste kasta på höger eller nåt. Oh. Ja. Rät i trä. Rät i trä. Jag försökte ta mig emellan träden där.
jag lyckades med det i alla fall. Ja. Jag kom lika långt som dig på tre kast. Ja, det är så. Jag skulle byta disk till kanske en röd där, approach-disken, mid-range. Ja. Stå still, Loggan! För den bröms upp i luften, den kommer du ihåg. Den går inte så himla fort så att han sticker inte iväg. Nej. Nu är det fast ut på vikspåren, jag kommer ihåg med fastlåten. Det är nästan så att han stod still. Vill man ju att fiskarna ska göra den och passa den på oss. Jag ska äta den. Ja, gör det du. Ät blåbär du. Ja. Kör, kör först då nu. Sur! Ja. Står den still där? Det var längre än 10 meter då får man toppluta. Ja. Längre var det. Nära. Åh jävlar. Åh jävlar. Åh jävlar. Det var ett berg där. Aj. Det gick bra. Det gick bra. Fick för mycket kraft i hoppet. Här är bra, Gan. Ja, jag bakkastar då. Så. Kast det. Inte bara jag som är på väg och ramlar här. Du spelar ju in va? Ja, jag gjorde det. Ja. Ja, ska jag testa den då? Jag tycker att de går där. Där, plocka fint. Här är jag nu. Ja, kör. Jag får inte göra skuld. Vilken abba på kastet. Här kostar du en backhand så ska du kosta där. Ja. Ja, men hajs. Det fick du en hajs på. Han var lite hög då, men han gick ju in där då. Jag kommer till plocka pin. Mm. Jag vet inte hur jag ska... Nu får man ska stå på kant här och försöka få en... Det blir lite roligt då. Det blir bra träning. Vad står det här? Man kan ta den där vägen eller den här vägen. Den där vägen. Åh, den perfekta. Det här är åttan. Det här är åttan. Vad ungefär en sån jag ville få. 1, 2, 3. Plocka pin. Sebbes favoritfärg. Jag tycker om blåbär. Den var snygg. Den var bra den. Jag tycker om blåbär för att jag tycker ja. Om blå färg. Ja, det är bra det, Ogan. Blåbär. Woho! Den var dålig. Den var bad. Den var bad. Det var roligt det. Men jag högg en jävla stubbe där och studsade hit. Trähugg? Ja. Ja, men ska jag kasta jag då? Försöka få en emellan trä här och svänga lite vänster. Vad fan är roligt då? Vadå? Ja, den blir ju det. Ah. Jävlar, han rullar då.
Så, ska vi filma farsan här sen. Är det närmaste det, va? Ja. Ja, bra ändå det. Too long. Snyggt. Ja. Har du otur kommer han ner så studsar han på disken nu. Ja, det känns ju. Ja, nu är i vägen igen någon. Det går inte. Ja, bara lägg in då. Det är inte för långt för ramen då. Nej då. Nu ramlar du på vitt spår. Det är borta. Ja. Det är borta. Ja, det ska ju vara mitt i banan. Fan, inte hon går förbi för att få ut tre kick där så får hon den. Det är inte så gott. Det ska man alltid tänka på. Ja. Nu då kanske. Träkick, ja. Ja. Fadern. Vad ser du? Träkickar han då? Ja. Går man över vägen här då, eller på vägen så är det out of bounds. Out of bounds, ja. Känns som, ja, det var tur du fick träkick där, annars blev out of bounds. Jag har kastat första frågan. Så, och så får du vänta här till alla har kastat. Kunde gått sämre dock. Bra. Den var fin den. Han sitter på huk och mumsar blåbär. Han kommer bli illblå i hela ansiktet till slut. Jo, säger han. Det är det. Vi gör en sån. Ja, fina. Ja, bra. Och la det bakom trä. Ja. Bra, Gant. Då är du klar. Ja, han fixar. Vill du inte spela mer? Hej. Nej, men det vill vi.
Ska vi köra först, Arne? Ja, kör först. Bra. Ja, gött. Jag tar runda hoggan så inte han styr. Ja. Han vill inte spela med han, för han går bredvid. Ja. Så jävla typiskt. Ja, vi får se hur det här går då. Ja, in i skogen då. Det verkar som att vi älskar skogen alla tre här egentligen. Du gick in med mig då ungefär. Ja, Arne då. Den var bra den, Arne. Ligger. Ah, herregud. Ja, jag får väl hoppa upp i tre och kasta då. Får hoppa upp i tre och kasta då. Ja, jag får göra det. Ja, ja. Tror fan inte låg i... Tror fan inte hitten på backen då. Ja. Ja, Ogga, nu är vägen. Ja då. Här är det väldigt fint här då. Du tänkte göra en forehand. Jag gjorde en forehand. Ja. Ja, du rullar ut den i alla fall på fairway. Åh, jävlar! Jag hörde han. Lätt jag blev. Ja, bra ändå, va? Ja, se vart fan jag hamnar. Aj! Ja. Ja. Jag tror jag kör driver här från faktiskt. En liten försiktig en. Och fy fan, luk- ja, luktar då. Gud, du drog med dig skit. Åh! Ja, nära är du. Ja, jag var fan nära. Ja, vi ska över det. Jag ser om jag sätter mig här då. Vi kursar varandra.
Ja. Ja, kom då. Skithörd. Ja. Du måste handla med pengarna för det här. Handlar du utanför så är det OB. Ja. Okej. Okay. Ja. Kom någon. Kan komma bilar här, vet du. Sätt dig på bänken eller något. Måste du komma innanför plankan? Du ser den färgen där, det är en ö. Vi måste hamna innanför den. Annars måste du kasta härifrån. Nej, du kastar därifrån fast du får pliktighetsslag. Okej. Du kastar dit bort nu och du inte kommer innanför så kastar du dit tredje. Ja, det kan jag räkna med att jag hamnar. Jag kan alltid hoppas att det går bra. Försök att ha lite flyt. Sväng. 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 Ja. Nej, jag är osäker. Försam. Satana perkele. Kom inte fram någon gång. Så rullar han tillbaka. Jag håller skita fri. Du står mitt i vägen. Sväng. Tillbaka. Ja. Ja, han svängde. Ja, den var hårdare, Tobias, så hade den gått in. Ja. Jag tog i lite mer. Men det är det att man inte tappar tekniken. Nej. Det är att du inte behöver, man behöver inte ta i sig mycket. Det är det att din handled ska gå fortare än vad din arm rör sig. Okej. Att du ska få en snärt. Han ska liksom, typ så. Om du tar en piske. Ja. Du får ingen piske om du är snabbare med armen än med handleden. Nej. Då bara blir det så här. Ja. Ja, först en snärt. Ja, precis. Ja, vad tänkt på det nästa gång, nästa kast. Jag kan vara innanför. Jag var nog inte långt ifrån i alla fall. Jag hamnar utanför igen. Här ligger jag, ja. Ja, det är mitt tredje kast här, med andra ord. Tredje kast då. Hår i öga. Ja, det var nära i alla fall. Ja. En put då. En put. Nej, missa. Jag missar. Lägger upp. Jag håller på att missa det då. Ta stå igen. Bra, ta nästa. Jag kör en forehand. Forehand caster. Tillbaka, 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 tillbaka. Ja. Hej, jag forehand cast. Forecast. Foreskin caster. Foreskin caster. Ja, de har ju en tennis. Den var lite hög den. De har ju tennis. Det är skins. Ja. De vinner 100. Eller de vinner pengar på varje hörn då. Ja. Och sen som det går vidare till de andra har lika så går ni vidare. Ja. Till nästa hörn då så har du fyra då. Så får vi foreskins. Nej. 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 Han fastnade. Woohoo. Han fastnade med allt och grejer. Trickshot. Trickshot, ja. Ja. Nice shot. Nice shot. Får du stå där? Vart hamnade du? Ja. Titta, titta. Hur fan kan du? Han hakar sig med alla två grenar här. Perfekt. Så. Jag ser i alla fall att jag kan få ut den här.
Snyggt. Ja, nu ska jag skjuta här. Jag ville få ni mellan träd där. Det är innan det kommer en gäng. Ja, bara kast då. Kast. Kastar ut. Där. Rätt i vattnet eller? Nej. Ja. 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 Sväng! Nu tar vi den målen med flaggan. Kasta putt. Kasta putt. Hår i öga. Stanna! Nu vill jag kasta. Nu vill jag kasta. Men rull inte då. Ah, ja. Ja, sätt den här nu. Sista hörna. Åh, vart är hörna? Arton. Här är det sån här du ska lägga en så att han slipper i. Ja. Nej. Ja. Minst det lilla trä han kan träffa, träffar han. Bara för bitar. Han kör roller. In i skogen. Det var jag satt en fint i trä. Ja, jag rullar in hit jag. Så vränger han jag okej. Jag skulle ner upp. Ja. Ja, han tog i trä i alla fall så inte du körde längre in. Snyggt. Det ringer det. Jag blir till att putta härifrån. Ja. Så. Nej. Du gillar ljudet. Här du. Kan ta den här Arne. Så. Fick du den vita tågan nu eller? Har han lagt i den? Jag vet inte. Och han? Vart la du disken? I pappas ryggsäck. Bra. Jag har den i ryggsäck. Bra, bra. Då var vi färdiga här. Har vi 10? Får ni hoppas att ni njuter av videon. Så får ni ha så gött så länge. Hej då.